Ja, hej! Mitt namn är Patrik. Ni känner kanske till redan. Jag bad er tidigare att ni skulle skicka in lite spännande mat från var som helst i världen som ni vill att jag ska provsmaka. Och vi har ju fått ett tittarbrev här som vi ska ta och öppna och kika vad det kan vara i detta. Ska vi se. Det står så här. Eat this. Och kommer från Buffy i USA. Ska vi se vad det är för spännande som hon har skickat med. En feferoni. Ja. Då får vi helt enkelt göra så att vi smakar på den och ser hur stark den är. Ja, nu bara köra. Ganska så mild i smaken, men jag ska erkänna att kittlar lite lätt på tungan. Tack så mycket Buffy för den fina matgåvan. Vi ses igen snart här på mitt klipp. Ha det bra så länge. Tjabba! Vad fan var det för något?